Så, jag kan direkt se att två olika x värden här då ger y värdet 8. Och På det sättet så går det också att titta symmetrilinjen. Hur ser man det? Och Bestäm symmetrilinjen. Ja, Den här funktionen är skriven på det här sättet. Så y värdet 8 får du när den här första delen är lika med 0. Alltså när x, x minus 6 är lika med noll. och Det här är 0 när x är 0 För då är den här 0 och då blir det 0 Eller när parentesen är 0 och den är den ju när x är lika med 6. Så x lika med 0 eller x lika med 6 ger båda y-värdet 8. och Den här funktionen det är en andra andragradsfunktion. Vi har ju x i kvadrat här om vi utvecklar den. Så har vi x i kvadrat minus sex stycken x plus åtta. Så det här är en andragradsfunktion. Andragradsfunktioner är symmetriska. Så mitt emellan de här båda x-värdena, där har vi vår symmetrilinje. Så Symmetrilinjen då är x är lika med och hälften av det här. Det är ju då tre.